jättekvalitet just när man lägger in de här inläggen. Man ska kunna klara det bättre. Oj, oj, oj. Aj, aj, aj. Karlefjärd först och sen en smäll. Men den där från Olsson är en eftersläng. Här, kolla här. Vi kan se när han ligger ner. Där kommer en armbåge rakt upp på helt fel ställe. Ja, det där är inte vackert av Olsson. Det där är inte vackert av Olsson. Han lägger ut för Gustafsson igen. Gustafsson når till Solaka. Lindberg kommer i skottläge. Skjuter och där kommer skottet och den går i mål. Det är inte sant! Det är inte han är stiller! Han är stiller! När klockan står på exakt 95 minuter. Och Tobias, oerhört tung förlust för er i 95 minuten. Kalabolik och kaos på slutet, inte minst slutkvarten. Hur vill du sammanfatta det här kaoset och eländet för er? När vi får jobba med en man mindre i 30 minuter tycker vi gör det fantastiskt. Vi har jättebra försvarsspel. Släpper vi till någon chans där den imponerar, de lägger den utanför. Men jag tycker vi har stort sett koll på det. Och sen i 93, tror jag det, 92, så får vår spelare en klar armbåge mellan benen och ligger ner. Och enligt domaren så lägger han till 1-10 för att Johan ligger ner och lipar. Därför lägger han till så mycket som han gör. Och ja, när det är mål så är matchen slut tydligen. Ja, du tänker på Jakob Olssons eftersläng där, typiskt grevet på Karlefjärd. Ja, det är en klar armbåge. Det är rött kort direkt, utan tvekan. Sen att man lägger till 1-10 för att en spelare ligger ner och lipar och har en armbåge mellan benen. Alltså, vad ska han göra då? Han vet väl själv vad det är någonting att få någonting mellan benen. Det gör ont. Varför lägger man till 1-10? Sen har det gått 1-10 och de gör mål, ja, men då är matchen slut. Fått precis vad man vill. Ja, där kunde ni fått kanske 30 sekunder att spela på slutet åtminstone, menar du? Nej, men varför lägger han till så mycket? Han ligger inte ner och lipar. Jag fattar inte, han ligger till tillräckligt mycket för att de ska göra mål. Och sen är matchen slut. Jag tyckte jag hörde med dig säga det när du gick av då förstås. I frustrationer och besviksen. Pinsamt när du gick av. Och jag vågar knappt gå ner i spelargången här. Var det väldigt upprört där inne eller? Jag står på mig. Jag tycker det är pinsamt. Man kan inte bete sig så. Hur kan man missa det? Tre stycken domar. En står här 5 meter från situationen. En står 15 meter från situationen. Och får en klockren armbåge. Jag tycker det är pinsamt att man kan missa en sån sak. Orkar du tänka på det sportsliga i fortsättningen? 2 matcher kvar. Hur känner du där? Spelmässigt då? För det, här bjuder ni upp och gör det bra och nära toppoäng mot Ljungskile som ligger 3. Ja, alltså vi hade behövt en poäng idag. Jag tycker vi är värda en poäng idag. Vi krigar på, vi visar hjärta och vi ska ha med oss en poäng ifrån. Men det får vi inte. Och man kan bara titta vidare på. Jag får en varning i slutet så jag är avstängd från nästa match också. Så att, nej, just nu vill jag bara komma ifrån.